Yo! Yo! Mm. Nu är vi egentligen klara efter en lång arbetsdag, så nu sätter vi oss, tar lite Budweiser. Nu sa jag fel igen. Budweiser. Vi ska kolla på Entourage på tvn. Men först så ska vi berätta vad den här bilden är för någonting. Eller Elof, för det är Elof som har lagt upp den. Fel. Den här, vad är det för någonting i där? Jo, det är något så roligt som vatten och is. Skitkul. Ja. Vill, ni kanske aldrig har sett våra rum förresten. Ja, Elof, du får visa ditt rum. Här är Elofs rum. Lite musikprylar. Lite shampoo-grejer. Skapa lite magic. Lite magic. Du har mycket prylar i sängen, du sover inte i sängen eller? Jag sover aldrig. Nej, det gör inte det. Sover på dagen, lever på nätterna. Okej, okay, nice. Kompressor. Nice. Ja, mitt rum är inte så städat, men det är soft. Kolla vad stökigt. Ja, oh, cool va? Yeah. Goodbye, fellas. Bye, bye, bye.